Egna tolkningar på temat Svensktoppen. Vi kan gunga med Mimmi Jansson. Vi kan gunga med Mimmi Jansson. Jimmy. Jimmy Jansson, ja. Tja la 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 la. Tja la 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 la. Jag är kung, kung, kung. Men kanske bara för en dag. Du är inte färdig. Inte än. Träning. Träning. Kommer nästa år. Ja, gör det. Ja, vad kul, tack.